Hej allesammans, det här är Johan och välkomna till mig också med Minecraft. Jag är ensam just nu, jag har ett par killar på men jag vet inte, antingen är det jag som laggar fast verkar inte så. Eller så är de bara ignorerande, det där är ingen treetap, nej. Men vem vet, jag har tillräckligt mycket gummi, se om de gör en timeset i alla fall. Okej, så gud vad jag pratar snabbt där. Så idag först kollar jag bara in lite på mina bin. Mina bees. Verkar inte så. Vi har en timeset. Jag har fått ett par commons. Common. Forests. Jag vet inte, jag kan alla analysera dem. Så forest. Perfekt. Och den är forest common. Så det är en hybrid. Och där är en forest drone. Och där är en common. Och vad vill jag göra? Se mina anteckningar här. Är. Yes, okej. Okay. Så. Vi vill ha vår common princess. Lägga den högst upp. Och sen vill vi ha en forest bi. Som lägger ner det. Kommer där uppe. Och ifall vi har riktigt tur nu. Vilket jag verkligen hoppas att vi har. Vilket vi inte fick. Vi fick en common queen i alla fall. Jag försöker alltså få en cultivated. Så vi får se hur det går. I alla fall. Denna kistan. Är. Helt full. Och jag kan bara lämna av med dessa här. Okej, okay, bra. Och vet farmerna är snart fulla. Och vad jag ska göra är. Lite nanosaber. Det får jag också ta och göra. Vi ska göra oss lite nanosaker. Nanoeken. Nanosaker. Så. Vi ska göra vår nanosuit. Nanosuit. Och för det kommer vi behöva. Se vi behöver. Jäklar. Ursäkta språket. Och se dust. Vi kallar hit två stycken stacks. Och vi kan sätta mer. Nej, det där var charcoal. Charcoal funkar inte. Har jag märkt. Så vi lägger in det. Quarryt är i full gång. Och det ser ut som att vi har fått lite uranium. Mer coal, iron, tin. Coolt. Så det gick fort. Och så sätter man dem så här. Och då får man raw carbon fiber. Och raw carbon fiber blir till raw carbon mesh. Här våra compressed plants. De vet vad de ska. Jajamensan. Och detta blir till carbon plates. Och sen vill vi också ha. Vi vill ha en energy crystal. Och det gör man så här. Energy crystal. Och det där kommer duga. Och med hjälp av den och 4 stycken sådana här så kan vi få bara nanosuit boots. Och verkar som vi får ett par fler. Och sen ska vi köra leggings. Och där har vi nog med det. Vi kommer verkligen behöva med coal dust. Känner jag verkligen på mig. Och jag tror vi bara gör. Se, har jag 24 och 3 stycken diamanter. För jag antar att alla behöver energy crystals. Och ja, jag kommer göra body armor. Oroa er inte. Även fast jag har min vad heter det? Lap pack. Så kommer jag göra den. Men jag kommer kanske inte ha på mig den hela tiden. Det får vi se. Jag tänker. För er som. Kanske vet lite om detta.
så tänker jag faktiskt inte göra hoppet direkt till Quantum. För som ni kan se, som en annan suit kan jag göra Quantum Suit Boots. Jag tänker inte göra dem än, för man behöver Iridium Plates för det. Och jag har inte Iridium Ore än, för det får genom att köra in sån skit i en Mass Fabricator. Oj, det var en del. Så det var det sista, okej. Okay. Så, vi har vår body armor. Ooh, den kommer vi behöva lite till för. Lika bra att vi requestar. Var har vi vår... Där har vi det. 64, det får räcka. Vi vill inte overdo it. De sitta var klara. Jo. MFC:n fylls upp direkt. Så vi behöver inte oroa oss om att förlora så mycket energi. De här kan hålla en del energi, tror jag. Så vi borde må fint där. Jag tror inte vi har något problem. Varför den här blir seg helt plötsligt? Oh. Kör den två åt gången? Nej, det gör den inte. Så vi sätter det så här med en sån i mitten. Får vi nanosuit body armor. Och den här tror jag är klar. Verkar rätt klar. Sätter in vår nanosuit body armor. Skaffa lite fler och jag antar att man gör någonting så här. Nej. Oh, man behöver glas för det. Som tur har vi lite glas, tror jag. Jo, här. Oj, varför är det så konstigt organiserat? Så. Glas. Sånt på sidorna. Och en energy crystal. Och så får vi en helmet. Ta ut vår sån. Och in med vår den. Okidoki. Så. Denna borde ta det mesta av all skada vi någonsin kan tänkas. Ooh, ja. Någonsin kan tänkas... Ta, om man ser rätt cool ut i den. Du. Nice. Så vi kan ta ut det. Och lägga in det. Du. Här. Och var är min hjälm? Den är här. Tar vi den. Och den här rustningen, den har ingen specialfunktion som Quantum Suit har. Om ni vet vad det är. Utan den här är bara protection. Fast den är rätt bra med protection här för mig. Så vi ser. Och den går ju aldrig sönder, vilket är ett plus. Så jag tror jag har såna här. Vad heter det? Advanced alloys. Jag tror jag har såna. Ja, vad la jag det då? Ja, hade två. Det var därför jag var tvungen att gå ner och hämta det. Annars hade det inte blivit... Vad heter det? Annars hade jag bara kunnat se en. Så vi kommer behöva det. Vi kommer behöva 8 till sånt här. En sån. Och våra... De la vi här, va? Jo. 2 stycken såna. Och så... Sätter vi runt så här. En diamant. Energy crystal. Bla bla bla. Ni vet ni. Det där. Vi kommer behöva lite glowstone också. Det kan jag inte komma ihåg vad det jag hade det. Men som tur är kan vi bara requesta. Jag älskar mitt system. Och vi kommer att utöka det. En hel del. Det finns en del saker jag också skulle vilja lära det. Som att smälta saker. Det kommer bli kul. Så där då har vi nanosaber. Slipper vi använda detta svärdet. Och en nanosaber är rätt så mycket bättre, tror jag. Och det går aldrig sönder som allt annat. Jag tror vi kan recycla det. Jo, bye bye. Okej, okay. Nanosaber. Coolt. Så kan sätta på det
Och det är någon superskum. Sätt upp mitt ljud, en aning. Det är någon jätteskum. Jag antar bara att det är så det låter. Som ett lasersvärd. Typ. Jag önskar vi hade någonting att testa på. Se. Det är bara djungelkatter här borta. Sätter på det så. Det gör du bara genom att högerklicka förresten. Nej, vill inte nu. Så då. Okej. Come and kiss. Oh, mushroom. Det blir bättre. De är inte så sällsynta här omkring. Kaja! Oh yeah. Nice. Och det blir rechargat av mitt lappack. Så där, man får inte hålla på någonting. Och annars är det bara... Okej. Annars är det bara ett vanligt svärd. Annars är det typ... Insta. Men det är väldigt, väldigt coolt. En till grej som jag skulle vilja börja jobba på i detta avsnittet, eller som jag skulle vilja jobba på, det är får se nu, vad är det jag vill göra. Låt mig tänka för ett tag och så är jag strax tillbaka. Jo, såklart. En grej som jag verkligen skulle vilja börja jobba på är laserteknik. Vi ska se. Assembly table. Vi kommer behöva lite obsidian. Så vi får skaffa det. Rätt så dyr. Det här. Men. Gud vad det kommer underlätta. Mycket av buildcraft-processen. Så vi får lägga in lite cobblestone. Maskineri. Det är också en grej. Vi kanske hinner komma till. I detta avsnittet. Jag sa att jag skulle göra det förra gången. Men detta är någonting jag har tänkt på. Jag vet inte om vi får ihop det så att det funkar, detta avsnittet. Men vi börjar. Kommer åtminstone börja. Så vad jag vill göra. Får se. Hur ska jag nu göra detta på smartaste sätt? Jag borde antagligen ta och göra en hel del. Jag kommer inte ihåg hur många man får. Det borde räcka, va? Ja, stack. Sån här. Det borde räcka. Och så ska vi till Nethern. Och jag tycker vi är förberedda. Jag tror vi kan ta en hel del lava skala faktiskt. Med denna rustningen. Så ifall det värsta skulle hända så är vi beredda. Så här är Nether. Netherportalen. Inte mycket har hänt här. Vi har bara lite fancy... Fancy rail. Det här alla andra har sina Mistcraft Ages. Och de kommer jag att kolla på sen också, såklart. De får visa upp det ifall de vill. Så. Vi skulle nog kunna slakta en hel koloni med pigmen ifall vi ville. Men jag känner inte för att vara så taskig just nu. Så här. Jobbar på en fin liten väg ner. Så, fancy fancy. Där nere ser det ut att vara fint med lava. Så där, ja. Hugga bort lite här. Så någonting, kanske. Jag kan ta bort det här också. Det går så lätt med en mining drill. Så här var det då lava. Intressant. Så jag kommer bara börja klicka på här. Så får vi se hur långt det tar oss. Au, au. Jag tar ingen skada alls i. Kan till och med sätta på denna. Inte ta någon skada överhuvudtaget. Knappt i alla fall. Nej, vi tar ingen skada. Jag tror det är för att denna absorberar 100%. Men jag är inte säker. Så då. Då
Och det är klart. På väg tillbaka här. Och jag ska visa er ett litet coolt trick som man kan göra med Industrial Craft. Ifall ni inte visste det. Och inte har sett någon single player. Vilket jag skulle kunna säga lite om single playern nu medan vi är på väg tillbaka. Att som ni kanske har märkt så har det inte kommit någon single player. Varför kanske ni undrar? Jo, det är för att vi har i princip samma mods här. Det blir ingen stor skillnad och det känns som man gör samma sak. Om igen. Så därför tänkte jag att det är många som har klagat på att vi inte har någon vanilla let's play. Och jag ska se hur långsamt detta går. För nu kan jag... Jag kan crafta water cells. Vi får kristan 16 stycken som ser långsamt det går. I alla fall. Jag har märkt att det är många som vill ha vanilla. Men jag är inte så sugen på vanilla. Jag vet inte, det känns en aning meningslöst för mig. Så därför är jag inte särskilt tänd på att göra vanilla. Men... vänner. Vi får se. Ett annat alternativ är... Okej, det är rätt. Är att jag startar om med helt andra mods. Och gör en let's play på det sättet. Att jag gör... Jag tar en del kanske lite mer äventyrsaktiga mods och sånt. Och jag tror det skulle kunna bli roligt. För vad jag tror kommer hända, och jag är rädd kommer hända ifall jag kör vanilla, är att det kommer bli sjukt tråkigt och jag kommer djup efter 10 avsnitt. Men ja. Så det är lite vad ni vill. Så skriv gärna om detta på forumet vad ni vill. Vad ni vill ska hända med den serien. Och så ska vi se. Tills att det blir så. Så nu till tricket. Du sätter lava cells. Och water cells. Så kan du få obsidian så här. Boom! Och vi har inte tillräckligt mycket med lava cells än. Men... 4 stycken sådana. En bit redstone in, sa jag. Och 6 obsidian och ett diamond gear. Så som tur är kan vi crafta golden gears. Så det är bara att göra det. Ska vi ställa oss tillräckligt nära. Så här. Där fick vi det. Och som ni kanske vet sätter man bara diamanter runt. Så får du ett diamond gear. Diamant i mitten. Redstone stup och obsidian på sidorna, så får vi ett assembly table. Var ska vi sätta detta nu då? Se, här har vi... Så det här är mitten, så kanske typ... Jag skulle kunna sätta det här. Precis där. Och nästa grej som vi skulle vilja göra... kolla på våra bin! Så, common princess. Nu är egentligen någon som säger någonting. Okej, jag är strax tillbaka.